ut vår lästa tunga, desit offerbär. Trefalt helig sjunga, vi med änglar sär. Fyller himlen vorden av din härlighet. Vida nor kring jorden, din barmhärtighet. Med syror för alla, vid ditt namn och alla, och i stoftet falla. Kristus, du som stiger till det trukna ner, och till frälsning viger varje själ som ber. Du som bjöd oss pisa frid av livets bröd, det vi ödmjukt prisa för din bittra död. Värdes själv oss rena och ditt folk förena, Jesus du alena. När du kommer åter till din stora dom, och inför dig låter kalla und och from, värdes då oss föra till din nådvardssal, och oss saliggöra bland de frälsta stål. Det vår Herres hjärta må vi evigt bära, tack och lov och ära.